sett något sånt här för? Aldrig. Sälja. Ja, ja, jag ser. Rätt. Ja. Jag fick nog med lite närmare. För är det både späckhågare och så är det... Jag vet att prata så. Du ser det, de är helt, helt ute där. Hela sunnet är avspärrat. Det var rätt ner i fjärsten. Jag ska nog lägga ut det här, det ska jag. Lägger på Facebook, nej på YouTube. Jag stod där borta och tog. Ja. Ja, det är tätt ändå. Det drömde om det. Väl att säga det, men...